خير انو؟ لا لا بس كلا بعد وهو اللي ده تابي اوكي تمام يلا فرق مقتشر باتشنا فاديكا جو لا دا تولون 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 Kan göra mindre så här än att vi gör så här. Just det. Så här. Vad gör du när vi gör det? Vi är mot dig. Ja. Och du har svårare att göra det. Platserna. Färdiga. Gå. Vem har hora? Du. Varför har hora jag? För att jag hade slagit samt papper. Jag har mitt papper. Luften tog upp. För när det faller så luften är bara allt. Det där gör att den här flyger långsamt.